Välkomna till dagens sammanträde med EU-nämnden den 5/10/2021. Och det är då inför EUs toppmöte med länderna på Västra Balkan där vi kommer att ha statsministern Stefan Löfven, statsrådet Dahlgren, statssekreterare Paula Carvalho Olofsson och med medarbetare på plats. Och då är det information och samråd inför EUs toppmöte med länderna på Västra Balkan den 6 oktober. Vi brukar ju som regel ha en och en halv timme sammanträde, men idag så är det bara en timme sammanträde. Så det kommer innebära att jag kommer att inskränka möjligheten till den andra frågan. Om det inte är så att vi har väldigt gott om tid på slutet. För jag förväntar mig att ställer man en fråga på slutet så ska också statsministern ha möjlighet att besvara samma fråga. Så att försöka hålla relativt korta och kärnfulla inlägg så får vi ha bra möjligheter för statsministern också att ge en bra svar tillbaka. Och med detta sagt så ger jag ord till statsminister Stefan Löfven för sitt inledningsanförande. Och då är det alltså information och samråd inför EUs toppmöte med länderna på Västra Balkan den 6 oktober. Varsågod statsminister. Tack herr ordförande, ärade ledamöter. Ikväll så ska då medlemmarna i Europeiska rådet träffas för en informell diskussion om EUs roll i omvärlden. Och därefter ska då imorgon onsdag hållas ett formellt toppmöte mellan EU och länderna på Västra Balkan. Herr ordförande, vi lever i en allt mer orolig omvärld. Under sensommaren så kunde vi följa talibanernas maktövertagande i Afghanistan. I vårt närområde ser vi att Ryssland flyttar fram sina positioner. Globalt så försöker Kina genom handel, investeringar och så militär närvaro säkra sitt politiska inflytande runt om i världen. Desinformation och andra försök att påverka riktat mot våra samhällen och stöds också av statliga aktörer. Vi står alltså inför utmaningar som kräver att Europa också står upp för sina intressen och värderingar, och det är därför bra nu att vi ska diskutera hur EU ska förhålla sig till utvecklingen i världen och hur vi kan säkra vårt globala inflytande. Herr ordförande, ett starkt EU är bra för Sverige. Det stärker vår välfärd, det gör oss tryggare och säkrare. När EU som världens största marknad sluter handelsavtal med andra länder så får svenska företag bättre exportmöjligheter och vår konkurrenskraft stärks. När EU tar ledartröjan i klimatarbetet så visar vi vägen i ett arbete som gynnar oss här i Sverige men också Europa och i världen. Sverige får helt enkelt en starkare röst genom EU och därmed ökar också vår möjlighet att påverka utvecklingen i vår omvärld. Europa måste försvara sina värderingar och intressen. Det är ett ansvar som bara vi själva kan ta. Att EU förbättrar sin förmåga att agera globalt gör oss också till en bättre samarbetspartner. Jag vill understryka vikten av att EU samarbetar med likasinnade för att vi med kraft ska kunna stå upp för våra grundläggande värderingar. Jag vill i det här sammanhanget särskilt framhålla två grundläggande saker. För det första, även om vi ska se över och stärka vårt samarbete inom säkerhet och försvar så är lösningen inte ett ensidigt fokus på militär kapacitet eller att överhuvudtaget röra sig mot överstatlighet på försvarsområdet. Vad som framför allt nu behövs, det är bättre möjligheter till civila insatser och ett effektivare beslutsfattande. Regeringen har drivit på för att vissa beslut inom EU också på utrikesområdet ska kunna tas med kvalificerad majoritet. Och det har vi gjort för att EU ska kunna agera snabbare, till exempel i olika internationella kriser, så att det inte ska behöva dra ut på tiden eller i värsta fall inte alls kan antas något gemensamt uttalande i frågor som är så självklara som till exempel mänskliga rättigheter. Det finns dock ett motstånd på flera håll mot en sån reform. Det andra, och det kanske viktigast, när vi förstärker vår egen kapacitet och förmåga inom EU så får det aldrig innebära att vi sluter oss mot omvärlden. Tvärtom, min övertygelse är att vi blir starkare genom samarbete. Vi ska därför förbättra vår egen förmåga på olika områden samtidigt som vi håller i vår öppenhet mot omvärlden och stärker våra strategiska samarbeten. Det är så som vi bäst kan bygga våra samhällen starkare och också skapa gemensam säkerhet. Herr ordförande, ett brett och nära partnerskap med USA
och ett starkt transatlantiskt samarbete är och förblir en nyckelkomponent i unionens yttre förbindelser och i säkerhets- och försvarssamarbetet. Men samarbetet är bredare än så. Vi lever i en värld där auktoritära och totalitära regimer tar allt mer plats i världspolitiken. Och därför så måste vi utnyttja kraften i samarbete mellan öppna samhällen som främjar grundläggande värderingar om demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Det transatlantiska samarbetet är också avgörande för att vi ska kunna nå klimatmålen i Parisavtalet och vårt omfattande utbyte i handel, forskning och utveckling gynnar alla inblandade. Sverige gav därför starkt stöd för det första mötet i förra veckan i det nyinrättade handel- och teknikrådet mellan EU och USA. Alla dessa skäl talar för det angelägna att vi fortsätter att utveckla det transatlantiska samarbetet. Herr ordförande, det informella mötet ikväll är inte en slutstation utan snarare en inledande diskussion. Inga beslut, inga gemensamma slutsatser ska antas. Imorgon onsdag ska EUs ledare träffa ledaren för Västra Balkan inklusive vissa regionala företrädare. Och syftet med det toppmötet mellan EU och Västra Balkan är liksom föregående år att EU ska bekräfta sitt långsiktiga engagemang för regionen och i regionen, och samtidigt så ska länderna i Västra Balkan försäkra EU om sina reformåtaganden. Det handlar om områden som rättsstatens principer, demokrati och åtgärder mot korruption, men också klimatutmaningen. Utvidgningsförhandlingar har ju sedan antagandet av den nya metoden fått en starkare politisk styrning. Det är bland annat nu tydligare att processen kan stoppas, till och med backa, om ett land inte uppfyller villkoren i anslutningsförhandlingen. Och det här är särskilt viktigt just när det gäller demokrati och rättsstat. Länderna på Västra Balkan är en del av EUs närområde. Utvecklingen i de länderna påverkar också vår ekonomi och vår säkerhet. Ett fördjupat samarbete gynnar oss alla. Och när EU inte är närvarande, ja, då tar andra makter det utrymmet. Vid mötet ska en gemensam deklaration antas som redogör för EUs stöd och engagemang i regionen och också för vad som förväntas av länderna i form av reformansträngningar. Från svenskt håll har vi ofta upprepat att arbetet med ländernas närmande till EU, inklusive ekonomiskt stöd, måste motsvaras av reformer för att stärka rättsstatens principer, bekämpa korruption och organiserad brottslighet, liksom kraven på respekt för mänskliga rättigheter och insatser för jämställdhet. Och med det, herr ordförande, avslutar jag redogörelsen inför mötet. Tack för ordet. Tack statsministern för föredragningen. Och då är det precis som vi brukar göra. Vi tar fyra partier och så sen så låter vi statsministern svara. Så tar vi ytterligare fyra partier i storleksordning. Och då inleder vi med Monica Haider, Socialdemokraterna. Varsågod Monica. Tack herr ordförande och tack statsministern för din redogörelse. Ja, dagens toppmöte kommer att inledas med en informell diskussion om EUs roll i världen. Och den senaste tiden har vi allt oftare hört begreppet strategisk autonomi användas av EUs ledare. Diskussionen har gällt allt från tillverkning av mediciner och skyddsutrustning till produktion av halvledare. Och nu på senare tid har frågan om Europas militära oberoende blivit aktuell. Även om vi i Sverige kan se fördelar med att Europa kan öka produktionen av både medicin och elektroniska komponenter, så är det också lite oroande att EU som tidigare prioriterat goda relationer och handelsförbindelser med hela världen nu börjar sluta sig. Öppna handelsrelationer bidrar inte bara till fred och stabilitet utan också en viktig påverkansmöjlighet när det gäller klimatarbete och sociala rättigheter. Och då undrar jag, hur ser statsministern att Sverige kan balansera diskussionen som nu förs inom EU om ett ökat oberoende från omvärlden? Tack. Tack Monica Haider, Socialdemokraterna. Lämnar ordet till andre vice ordförande Jessica Roswall, Moderaterna. Varsågod Jessica. Tack ordförande och tack statsministern. Ja, som alltid så är det många aktuella frågor att diskutera vid den arbetsmiddag som statsministern inledde med. Och det är precis som statsministern säger så är det en allt mer orolig omvärld.
Det är ju stora och komplicerade frågor som där jag instämmer med statsministern att det här behöver EUs ledare approchera och vara tydliga med. Jag måste säga att jag ser fram emot återrapporten från mötet för att höra hur de andra övriga ledarna har resonerat kring många frågor. Det är några saker jag tänkte lyfta. En sak som jag anser att man behöver bevaka är att fransmännen inte tar det som har hänt i Afghanistan och det som vad gäller AUKUS som argument för, så att säga, citattecken, deras uppfattning om strategisk autonomi. Vi svenskar, och det lyfter ju både statsministern och Monica Haider, hur vi har argumenterat för en öppen strategisk autonomi. EU får ju inte gå åt ett protektionistisk riktning. Europa behöver ju mer satsning på försvar, men samtidigt är det viktigt att vi behöver en stark transatlantisk länk som också statsministern lyfte. De här sakerna får ju inte vara ömsesidigt uteslutande. Jag vill också säga att AUKUS i grunden är ju bra och det behövs motkrafter mot Kina i Stillahavsregionen. En annan sak som också ska diskuteras på arbetsmiddagen är ju situationen i Afghanistan. Och det är ju bra att det blir ordentligt belyst. Läget är ju redan väldigt allvarligt och nu närmar sig vintern. Och organisationer som World Food Program har varnat för att vi står inför en humanitär kris. Och EU måste agera för att det här undviks. Jag vill också bara kort nämna eller välkomna att statsministern tänker lyfta EUs beslutsfattande och kvalificerad majoritet. Men sen går då ordföranden på den formella delen. Så anser Moderaterna att Sverige ska vara en drivande kraft i EU-kretsen för ett europeiskt engagemang på Västra Balkan. Med ett tydligt reform- och medlemskapsperspektiv. Det är viktigt inte minst ur ett geografiskt perspektiv att Västra Balkan integreras med unionen. Om EU vänder Västra Balkan ryggen så finns en stor risk att länder som Kina och Ryssland flyttar fram sina positioner. Mot bakgrund av detta så finns det skäl att oroa sig för den ovilja till utvidgning som har funnits bland annat Frankrike tidigare, men också om jag förstår rapporteringarna rätt, Bulgarien. Statsminister lyfte inte detta, men jag skulle vilja fråga hur han ser på de realistiska förutsättningarna för en framtida utvidgning. Från EUs håll så måste vi vara tydliga med att vi välkomnar utvidgningen som jag sa och inkludera länderna på Västra Balkan. Efter det att de har uppfyllt villkor som EU har ställt ut vad gäller utvidgningsprocessen men också de här långsiktigt, att de långsiktigt kan uppfylla de här villkoren. Utkastet till det som vi har nu sett idag det är ju tydligt på den punkten och det bör fortsatt vara så. Det är också bra att EU visar att man vill förbättra den politiska dialogen med de här länderna och regelbundna toppmöten. Moderaterna välkomnar också särskilt de skrivningarna som står kring terrorism, radikalisering och organiserad brottslighet. Och det är viktigt att vi kan fortsätta att samarbeta på de här områdena. Det är också viktigt att länderna på Västra Balkan är delaktiga i den gröna omställningen där EU nu går i täten. Det lyfte också statsministern inledningsvis. Jag välkomnar dig i deklarationen. Jag vill bara säga det att vi hade hellre sett att det stått fossilfria än förnybart. Det är välkänt sedan tidigare men också ur det perspektivet att det inte ytterligare ökar beroendet av Ryssland. Har det sagt. Västra Balkan är en del av Europa och det har en stor inverkan på vad som sker i vår del av Europa. Alla parter gynnas av att EU fortsatt stödjer Västra Balkan för att verka för fred, stabilitet och ekonomisk utveckling i regionen. I vissa avseenden, jag var lite negativ, men i vissa avseenden så sker utvecklingen i positiv riktning i regionen. Serbien, Nordmakedonien och Albanien har nyligen kommit överens om att skapa en mini-Schengen. Och det är ett exempel på en bra utveckling. Samtidigt så finns det orosmoln som de ökade spänningarna på gränsen mellan Serbien och Kosovo. Så jag vill avsluta med att fråga statsministern hur han ser på situationen vid gränsen och EUs möjlighet att delta i den ökade konflikten där. Tack. Tack andre vice ordförande Jessica Rosvall, Moderaterna. Då lämnar ordet till Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod Markus. Tack ordförande och tack statsministern för redogörelsen. Ett visst samarbete med länderna i Västra Balkan är naturligtvis nödvändigt och framförallt då för att värna vår nationella säkerhet och våra strategiska intressen. Det är också en självklarhet att vi i den mån EU kan hjälpa till att stabilisera det här området så ska vi också göra det. Vi ser däremot inte att det är en självklarhet att de här länderna ska bli fullvärdiga medlemmar. Rådets formuleringar vad gäller den frågan leder lätt till uppfattningen om att de här länderna också ska med. Och det är bara frågan om när. Det håller vi inte med om och deras framtid innanför eller utanför unionen måste helt bero på deras agerande.
Det är också intressant att man verkar ta det som självklart att rättsstatligheten i dessa länder håller på att förbättras. Det finns ju faktiskt inte särskilt mycket på marken som tyder på att så är fallet. Det är också intressant att se hur man verkar ta det som att en självklarhet att rättsstatligheten i dessa länder förbättras. Men det är ingen självklarhet. Jag undrar också hur det går vad gäller det som man kallar för grannskapliga relationer vad gäller kampen mot brottslighet. Finns det några mätbara resultat som faktiskt visar att till exempel smugglingen av vapen och narkotika har minskat i och med EUs engagemang i området? Vad gäller den nya investeringsplanen så sker det ju inom ramen för IPA, vilket vi också vill avveckla. De här länderna måste visa att de kan stå på egna ben och klara ekonomisk tillväxt själva innan ytterligare EU-närmanden bör komma till fråga. Tack. Tack Markus Fischel, Sverigedemokraterna. Vi lämnar ordet till Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod Kerstin. Tack för det ordförande och tack statsministern för introduktionen. Instämmer vad det gäller vikten av att värna transatlantiskt samarbete, och då är det USA men också Kanada naturligtvis som är en viktig aktör att samverka med. Strategisk autonomi och majoritetsbeslut i utrikespolitik på MR-området till exempel är någonting som vi också naturligtvis står bakom. Jag vill också lyfta när vi pratar utvidgningsprocess. EU måste säkra att man är trovärdig i sitt agerande när det gäller utvidgning. Och det är en viktig säkerhetsfråga för oss och för vår del av världen. I det sammanhanget är det naturligtvis avgörande också att EUs inre hållning gällande de frågor vi lyfter, demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstat, är trovärdig. För det är klart att om EU imploderar i de grundläggande värderingsfrågorna så får det betydelse för hur andra länder har intresse att följa efter. Och EUs mjuka makt måste här stärkas genom det inre agerandet också då för att nå effekt i det yttre agerandet. Och det tycker jag är viktigt att statsministern lyfter. Sen så är det naturligtvis också då frågan om hur man signalerar till västra Balkan som ju har ansträngt sig mycket. Ta Nordmakedonien som tog en tuff resa för att få en öppning och sedan mött ett antal motstånd. Och här måste EU och statsministern var tydliga med att det måste lösas ut. För annars så uppfattar man konstant att det här är ingen väg som man har möjlighet att välja och kommer då att söka andra lösningar. Och det är inte i vårt säkerhetspolitiska intresse och det främjar inte säkerheten i EU. Så det är viktigt att lyfta det. Och där kan man ju också då, hoppas jag, från regeringens sida markera om det kommer upp frågan om bromsen i visa regleringen. Därför det har ju varit någonting som har lyfts från ett antal länder. Det finns inte med i utkastet här men det kan ju ändå komma upp. Och det är klart att börjar man också utan att det finns väldigt tydligt en stort inflöde av visa ansökningar börjar att säga att man måste stoppa viseringslättnaderna som man gjorde, så då är det naturligtvis också en signal om att EU sluter sig samman. Och där vill jag gärna lyssna också hur regeringen ser på det som finns med om att EU måste ha kapacitet att upprätthålla möjligheten att fördjupa sin egen utveckling och kapacitet att integrera nya medlemmar. Hur bedömer regeringen den, hur ska man läsa den texten? Innebär det i princip en signal till länderna att man inte är intresserad av utvidgning nu därför att man har inte den kapaciteten? Det har ju varit en fråga som har funnits med länge. Jag vill också höra hur regeringen läser texten om fundamentala rättigheter. Vi brukar normalt sett markera demokrati, mänskliga rättigheter och en oberoende eller en fungerande rättsstat. Och här då när man omtalar fundamentala rättigheter så känns det som att det är
möjligen en omskrivning som kan vara en kompromiss, därför att vissa länder anser att vissa rättigheter är mer fundamentala än andra i EU:s rättighetskatalog. Så det vill jag också gärna höra hur regeringen väljer att möta. Och med det så önskar jag lycka till med toppmötet. Tack Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Och med detta så lämnar jag ordet tillbaka till statsministern för kommentarer och svar. Varsågod statsminister. Tack ordförande och tack för kommentarer och frågor. Först som Monica Haider, det strategiska autonomin, det är precis viktigt som undersöks också av Monica Haider, att den måste vara öppen, annars begås ett historiskt misstag. Och det är det som Sverige också hela tiden proklamerar, har gjort sen första gången det här begreppet kom upp om strategisk autonomi. Alla förstår att EU behöver nog förstärka sig på ett antal områden. Det är ingen tvekan, det är en global konkurrens. Men det måste ske på ett öppet sätt. Vi får inte slänga ut barnet med badvattnet. Utan det så kommer vi att förlora ekonomiskt. Det så kommer vi att bygga in spänningar mellan stora aktörer i världen som nästkommande generationer kommer att få lida för. Så att det här är en mycket strategiskt viktig fråga. Och därför så pratar vi, hur kan då Sverige balansera det? Vi pratar mycket om gemensam säkerhet. Hur bygger vi gemensam säkerhet? För det är det som vi är satta att göra enligt min uppfattning. Vad är det bästa vi kan göra för kommande generationers säkerhet? Jo, det är se till att världens olika regioner har samarbete och umgås med varandra på ett bra sätt. Vi kommer att ha några väldigt tydliga röda linjer för oss när vi talar om mänskliga rättigheter, rättsstatens principer, demokrati, jämställdhet och så vidare. Det kommer alla att ge avkall på. Men vi måste också hitta områden där vi kan ha samarbeten med olika regioner i världen. Och det är ett sätt att skapa en öppen gemensam säkerhet. Jessica Roswall då först om Frankrike och den strategiska autonomin. Det har ju varit tydligt att de vill ju dra mer åt just den strategiska autonomin. Och det är därför vi tillsammans med andra likasinnade pratar om den här öppenheten. För att det är därför vi måste balansera det, och inte bara Sverige utan också likasinnade. Men jag tror det är känt i det här rummet att Frankrike har mer ambitioner på det här området. Och därav nödvändigheten att vi tillsammans med andra balanserar det. Det har vi gjort för flera diskussioner. I Europeiska rådet har vi tagit upp detta och stått fast vid det. När det gäller försvars- och samarbete med så är ju den transatlantiska länken, precis som sagt, oerhört viktig. Jag skulle säga att EU och USA behöver utveckla den transatlantiska länken. Vi behöver definiera vad innebär den de facto nu i detta nya geopolitiska läge. Hur ska den utvecklas? Hur ska vi hålla i den? Det måste EU vara aktivt naturligtvis och USA vara aktivt för att kunna definiera den. Och den ligger naturligtvis också försvar och andra samarbeten. Jag tror det kanske är ett av de viktigaste uppdragen vi har framför oss. Att omdefiniera kanske låter väl dramatiskt, men modernisera skulle jag säga. Vad innebär det nu i det här geopolitiska landskapet som vi faktiskt befinner oss i? När det gäller då Afghanistan så är det ju helt rätt påpekat att vi har en risk för en enorm humanitär kris. Och därför är det ju för det första bra att FN har sin närvaro där. FN har sagt så här långt därför att de kommer vara där. Då är det viktigt med ett enigt EU också som kan interagera med FN och också med regionala aktörer och andra aktörer. För att göra det bästa vi kan i både i den akuta situationen men också se vad som går att göra för att förbättra förhållandena i Afghanistan utan att stödja talibanerna. Är det medlemskap då om de krav? Ja, det finns ju krav. Det så det är sant att det finns en större ovilja bland vissa länder. Jag tror att en sak som kan i alla fall ett försök att underlätta den nya anslutningsordningen. Att det finns en tydligare politisk styrning nu, tydligare krav på vad som ska uppnås för att kunna gå vidare och också möjligheten att reversera en process om man märker att ett land nu går faktiskt åt fel håll.
Det är en ny ordning som beslöts i fjol och jag tror att den i sig kan skapa en större säkerhet. Men det är inte sagt att jag tror att helt plötsligt blir alla länder positiva. Det tror jag inte. Men jag tror att det kan hjälpa och det bör vara en förstärkning i rätt riktning. Och likaså att den här dialogen finns, det är också viktigt att alla EU:s medlemsstater möter nu de här sex länderna i Västra Balkan för att ha den dialogen. Vi pratar både om ekonomisk utveckling, bekämpandet av terrorism, ekonomisk brottslighet, organiserad brottslighet, vaccin, säkerhet och försvarsfrågor. Det är klart, allt detta skapar ju en större tillit mellan alla parter. Så jag tror att det också kommer att vara till gagn för den riktning som vi vill ta med medlemskap. Det som Jessica Roswall själv nämner om minneskängen, det är jag för dåligt uppdaterat exakt hur det ligger till. Men den typen av samarbete inom Västra Balkan är naturligtvis positivt. Då stärker man möjligheterna och då underlättar man säkert också för möjligheter till samarbete eller den ökade integrationen med EU. Så det är en positiv sak, menar regeringen. Markus Wiechel då och SD om eventuella resultat här så görs det ju en uppföljning av de här strukturerna och kommissionen agerar ju i de här länderna på en rad områden. Det gäller illegal vapenhandel, det gäller också RIF-samarbetet och samarbete vad gäller polis, åklagare, Europol vet jag ju själv är där. Så de har uppgifter om också konfiskerade vapen och arresteringar på det här området. Jag har dock inte siffrorna så jag kan presentera dem, men det görs den typen av uppföljning också. När det gäller då åsikten då här att Västra Balkan, det handlar mycket om deras agerande, och det är sant. Västra Balkanländerna måste självklart agera på ett rätt sätt, men det är också viktigt att EU-länderna gör det. Det är när två parter så sen möts och hittar en vinna-vinna, det är då det blir som allra starkast. Så att det har betydelse även hur vi agerar. Kerstin Lundgren, om trovärdigheten är på samma tema, om att vissa länder inte tycker det här är bra. Och det är sant, men jag menar att det är ändå den här typen av samarbete, att vi sitter tillsammans i samma rum, skapa förtroende, hitta samarbetsområden, löser det som vi inte är överens om eventuellt. Och det är liksom det som ändå är vägen framåt. Sen kommer vi att ha länder som är mindre positiva, men att få dem att bli mer positiva tror jag bygger på den här typen utav både överenskommelser och samarbete och kontaktytor. När det gäller EU och agerande så lyfter Sverige, det har vi gjort alltså hela tiden, om att vi måste vara positiva. Vi har närkontakt också, de här diskussionerna här förra gången med Nordmakedonien och Albanien här, så när det blev ett nedslående resultat, jag kommer inte ihåg exakt vilket toppmöte var, så hade vi ju också närkontakt. Jag hade själv samtal med Nordmakedoniens premiärminister. Utav det skälet att vi vill markera att vi har en uppfattning som vi står för här och vi måste fortsätta arbeta för att det ska gå i rätt riktning. Då ska vi se här. Ja, sen står det som sagt inte bara om fundamentala rättigheter. Det står ju också om demokrati, rättsstatlighet, mänskliga rättigheter, jämställdhet, skydd för minoriteter, starkt civilsamhälle och oberoende media. Så det är ju en rad sådana viktiga värderingar och ståndpunkter som står omnämnda där i den deklarationen i paragrafen 2. Så att jag menar ändå att det finns med där. Tack ordförande. Tack statsministern. Och då går vi till nästa frågerunda. Och då inleder vi med Ilona Szatmári Waldau av Vänsterpartiet. Varsågod Ilona. Tack så mycket ordförande och tack statsministern för redogörelsen. När det gäller det transatlantiska samarbetet så vill jag understryka hur viktigt det är att Sveriges militära neutralitet upprätthålls så att vi då inte tvingas in i ett utökat NATO-samarbete. Jag tror att vi är överens där, men jag skulle ändå vilja
höra lite vad statsministern säger om det. När det gäller Västra Balkan så tycker vi från Vänsterpartiet att det är positivt att EU inte bygger murar och att vi samarbetar med länder på Västra Balkan. Vilket också innebär att vi bidrar till att länderna kan återhämta sig från pandemin, att länderna kan bygga välstånd och demokrati. Men samtidigt så finns det ju en tendens i deklarationen om att Västra Balkan ska vara en buffert mot flyktingar. I deklarationen nämns både åtagandeavtal med ursprungsland och Frontex. Och enligt oss så får inte samarbete med Västra Balkan och stöd till Västra Balkan villkoras med att länderna ska fungera som gränsbuffer stater mot EU. Och jag skulle vilja fråga hur statsministern och regeringen ser på det. Vi anser att det är avgörande att de här länderna är demokratiska och fullt ut respekterar de mänskliga rättigheterna och är fungerande rättsstater, vilket ju också statsministern nämnde. Men det ställs också stora krav på ekonomiska marknadsliberala förändringar. Och det menar vi är betydande ingrepp i ländernas självbestämmande. Ekonomiska reformer måste genomföras intakt och på ett sätt som inte försvårar folkens levnadsvillkor genom exempelvis ökad arbetslöshet och social utslagning. Vi har ju kunnat se det inom vissa EU-länder också, hur EUs ekonomiska politik har fått de här effekterna. Deklarationen nämner ju också utvidgningen av EU, och det är ju några som har talat om det också. Och här måste jag poängtera hur viktigt det är att vi respekterar den nationella suveräniteten. Det vill säga att varje land måste bestämma om de vill bli kandidatland och få ett EU-medlemskap. Men samtidigt så är det otroligt viktigt att befolkningen i varje enskilt land tillfrågas om det. Till exempel genom att det föregås av en folkomröstning. Jag konstaterar att statsministern inte nämnde Kosovo, tror jag, på Jessica Roswalls direkta fråga. Och med tanke på att deklarationen inte nämner konflikten mellan Kosovo och Serbien. Vi vet ju att man var inne från EU och medlade mellan länderna förra veckan. Och nådde en liten bit. Och det är lite förvånande att en så aktuell fråga inte tas upp på det här mötet. Och jag skulle därför vilja att statsministern utvecklade både Sveriges syn på konflikten, Kosovo och Serbien, och också vad EU kan göra för att lösa konflikten. Tack. Tack Ilona Szatmári Waldau och Vänsterpartiet, och lämna ordet till Robert Halef, Kristdemokraterna. Varsågod då. Tack ordförande och tack statsministern för redogörelsen. Först Västra Balkan. Kina och Rysslands expansion och inblandning i Västra Balkan har ökat under de senaste åren. Detta är en oroande utveckling i vår grannskap. Balkanländernas missnöje med EU och att inte hjälpa till tillräckligt med covid-19-vaccin har ytterligare ökat missnöje och tilltro till Europeiska unionen. Och dessa länder är viktiga partner som har påpekats under diskussionen idag och är en del av Europa. Och ett fortsatt gott samarbete och närmanden till EU bör prioriteras. Och min fråga till statsministern är, vad har EU för planer för att vinna tillbaka förtroende så att inte Balkanländerna blir partners med Kina och Ryssland som på sikt kan hota EUs säkerhet och stabilitet? Den andra frågan gäller Kina. Kina visar en enorm respektlöshet mot grannlandet Taiwan, hotar dess suveränitet och skapar stor osäkerhet i regionen. Senaste veckan kränkte Kina Taiwans luftrum med militärflyg. Denna utveckling bör på största allvar hanteras av FN:s säkerhetsråd och EU och verka för ökad stabilitet i regionen. Och min fråga här är, vilken beredskap har EU om Kina skulle gå längre i sina militära hot och försök att annektera Taiwan? Tack. Tack Robert Halef, Kristdemokraterna. Då lämnar ordet till Maria Nilsson, Liberalerna. Varsågod Maria. Tack så mycket ordförande och tack så mycket statsministern. Först några inledande ord kring ett kvällsmöte om världen, eller hur man skulle kunna sammanfatta det.
Vi är glädjande att... Ursäkta Maria, kan du prata lite närmare mikrofonen för stenografernas skull? Förlåt tack så mycket. Ja. Det är glädjande kring statsministerns säger kring kvalificerad majoritet i utrikesfrågor och att vi eftersträvar ett EU som är starkare genom samarbete, inte genom stängda gränser. Vad gäller ett fördjupat försvarssamarbete är det någonting naturligtvis som vi välkomnar. Vi tror fortfarande att ett NATO-medlemskap är den bästa vägen framåt vad gäller försvarssamarbete. I övrigt vad gäller deklarationen och som det är fokus för toppmötet som det ska vara så har vi några kommentarer och mycket av det har redan nämnts men jag kommer att säga något av det. Vi lever ju inte längre i en bipolär värld med två supermakter. Det finns dock fortfarande en kamp om idéer och om friheter. Den kinesiska regimen bedriver någon form av uppdaterad kommunism som har kastat marxistiska planekonomin över bord men behållit föraktet för demokrati och mänskliga rättigheter. Och det här är en av många viktiga skäl varför EU måste visa en villighet att knyta långsiktiga, djupgående relationer och med ett medlemskap som slutmål för medlemmarna eller länderna på västra Balkan. Det finns en frustration att man har hållits på halster allt för länge. Därmed inte sagt att EU ska ge vika för några av kriterierna för ett medlemskap. Men EU måste visa västra Balkan att det finns ett bättre alternativ till det kinesiska och det ryska inflytandet i regionen. Och jag noterar i deklarationen att man underförstått talar om ett kinesiskt inflytande. Så min fråga till statsministern är, kommer statsministern att tala öppet om farorna med ett allt för stort kinesiskt inflytande i regionen under toppmötet? Deklarationen hanterar västra Balkan som en helhet. Det är korrekt. Naturligtvis, men det finns orosmoment som rör enskilda länder. Vi har hört Bulgarien i relation till Nordmakedonien. Vi hör om Kosovo och Serbien. Sen har vi Bosnien, ett tredelat land, roterande regeringar och ett land som fortfarande kämpar för att gå vidare från 1990-talets krig. Republika Serbska, en av de tre delarna, har fortfarande inte erkänt folkmordet i Srebrenica. Kommer regeringen inom ramen för EU att ställa den här typen av krav på Republika Serbska? I sammanhanget får vi väl också, vi har noterat att man använder förnybart och inte fossilfritt. Men det är ingenting som vi lägger någon större vikt vid i sammanhanget. Tack. Tack Maria Nilsson, Liberalerna. Lämnar ordet till Amanda Palmstierna, Miljöpartiet. Varsågod Amanda. Ordförande, tack för ordet och statsministern, tack för redogörelsen. Jag vill börja med att lyfta vikten av militär neutralitet. Och precis som statsministern då lyfte att det är viktigt att EU inte blir någon militär överstatlighet utan det handlar istället om att ge stöd till civilsamhället. Det handlar om att bygga breda, öppna allianser. Jag vill också lyfta öppenhet vad gäller nya länder som ansöker om medlemskap. Och här finns ju bättre ordningar och krav på när länder ansöker om anslutning. Och självklart är det då en röd linje med rättsstatens principer, mänskliga rättigheter och demokrati. Jag vill också lyfta migration, finns ju med i slutsatserna. Visst måste vi ha gränskontroller, men vi får aldrig gå ifrån asylrätten utan det är oerhört viktigt att värna rätten att söka asyl. Och till sist också en kommentar kring det här ekonomiska reformutrymmet som EU ska bistå med. Då. Att det är ju otroligt viktigt att verkligen trycka på för att det blir grön omställning, klimat, resurseffektiv, cirkulär ekonomi. Så att vi liksom inte tvingar in dem i ett fossilt förflutet utan att vi kliver in i framtiden istället. Tack. Tack Amanda Palmstierna, Miljöpartiet. Och med dessa ord så lämnar jag ordet tillbaka till statsministern för avslutande kommentarer och svar. Varsågod statsminister. Tack så mycket. Först då,
Ilona Szatmari-Waldau, vad gäller alliansfriheten så är där vi är helt överens om det, liksom samma som Amanda Palmstierna hade på sin kommentar också. Nej, det är klart att det här förändrar inte det för oss. Vi menar att vi behöver ett ökat försvarssamarbete, men det är inget nytt europeiskt försvar som ska byggas till att börja dem, utan däremot så kan vi behöva öka försvarssamarbete för att få ett bättre försvar helt enkelt. Men det har ingenting med vår alliansfrihet att göra, att den skulle rubbas på något sätt. När det gäller då om Västra Balkan skulle vara en buffert mot flyktingar, nej. Men det är klart att det är viktigt också i en sån här integration att man tänker att vi alla har samma ordning för migrationen. Så att vi tänker likadant, det är viktigt att man har ordning också på återsändande eller vad det nu kan vara. Därför tror jag att EUs nya regelverk kommer vara en bra grund för oss alla att stå på. Både hur vi tar emot, står upp för asylrätten, hur mottagandet sker, vilka regler som gäller. Och när man är i landet och om man inte är flykting, hur betraktas som flykting, hur ska det ske? Hela det regelverket går på plats, och det tror jag det är bra också när vi tänker oss integration också med långsiktigt med Västra Balkan. Att vi har samma syn på det, annars kommer det innebära problem. Men jag vill ha sagt, vi ska stå upp för asylrätten och också det som Amanda Palmstierna var inne på, det ska vi göra. Krav på ekonomiska reformer kommer också innebära att ska Västra Balkan bli successivt en del, allt mer en del av en gemensam marknad som vi är överens om hur den ska skötas, så måste också de omfattas av de grundläggande reglerna där, annars kommer det inte att fungera. Så jag tycker det är rätt så naturligt. Och det är klart att det ytterst ska vara nationellt bestämmande hur de enskilda nationerna senare bestämmer sig för att genomföra det. Det är upp till de respektive land att välja form för det. När det gäller Kosovo så har ju EU varit väldigt aktivt för att kunna hantera den konflikten, och inte minst genom den särskilda representanten och arbetat hårt, och det finns ju faktiskt ett glädjande resultat där. Det finns ett arrangemang nu för hur detta ska skötas, och det kommer att fortsätta också sådana samtal som EU leder, den typen av samtal. Så det är så. Sen finns det ju som bekant olika syn på erkännande av Kosovo. Det är en gammal fråga, och det påverkar ju också hur Kosovo hanteras i deklarationen. Framgår ju tydligt där. Robert Halef, Kristdemokraterna, då vad gäller Kina och vaccin. Det är sant, men det finns ingen som har så långsiktig relation med Västra Balkan som EU ändå. Och det är därför det är så viktigt att vi naturligtvis gör, vi har ju också, jag kommer ihåg det, någonstans mellan 2-3 miljoner doser som faktiskt har gått till Västra Balkan. Det kommer säkert behöva göras mer, men förutom det så är det ju det ekonomiska samarbetet och synen på utrikespolitiken när man lägger till ämne för ämne som gör att det kommer att vara mer hållbart än Kinas. Och sen Kina-Taiwan-frågan kommer ju inte upp här, men där har vi Sverige en position sen tidigare. Maria Nilsson, då Liberalerna, försvarssamarbete. Ja, vi vet att vi har olika uppfattningar där. Men det här, vi, som sagt, vad regeringen menar att det här är ett bra försvarssamarbete, men det är ingen ny allians. Och NATO-frågan är ju som den är. EUs långsiktiga ambition, ja, det ska vara tydligt, och det är också det som bland annat det här mötet är till för, att skapa den långsiktiga förtroende för att ja, det är så, vi vill det, men det är också så att det är behäftat med krav. Det måste vara lika tydligt att det är krav att komma in i den här organisationen, innebär att då måste man uppfylla krav, och det är därför det är bra att anslutningsordningen nu är förbättrad, förstärkt, så att nu är det ännu tydligare vad som krävs, och som jag sa tidigare, det går också att reversera om det går åt fel håll i något land. Öppenheten är viktigt, nämnde också Maria Nilsson, och serbska EU, Republika Serbska, var ursäkta här. Det var att man, det är ju komplext att man från Republika Srpska sida inte erkänner folkmordet, ja, i Srebrenica. Mm.
Ja, och där är samma sak där. Sverige, vi har vår tydliga uppfattning som vi ger uttryck för hela tiden. Och, så det återkommer och i olika sammanhang, även i de här sammanhangen. Amanda Palmstierna tror jag redan kommenterar för gäller militär allians, liksom migration, asylrätten och på ekonomiska reformer. Jag tycker nu i den version vi har nu av utkastet här till deklaration så står tycker jag rätt mycket om precis den inriktningen. Och det är det som EU har nu i och med att vi har vår egen syn på hur vi ska utveckla ekonomin. Så menar jag att det är ganska bra redogjort för inriktningen mot en grön ekonomi helt enkelt. Tack ordförande. Tack statsministern. Vi hade lite någon minut kvar. Socialdemokraterna avstår att titta på Moderaterna. De avstår. Sverigedemokraterna tittar på Markus Wiechel. Han avstår också. Med detta sagt, herr statsminister, tack för närvaro vid dagens EU-nämndssammanträde tillsammans med regeringsrepresentanter och kollegor. Jag sammanfattar dagens ärende med, eftersom det är ett beslutsärende, med att det finns stöd för regeringens här redovisade ståndpunkt. Tack för idag och lycka till på det informella toppmötet. Vi har punkten 2, övriga frågor. Och då är det nästa sammanträde som äger rum fredagen den 8 oktober 2021 klockan 9 i Skandiasalen. Och då behandlar det jordbruk och fiskefrågor, sysselsättning, socialpolitik, hälso- och sjukvård, utrikesfrågor och utveckling. Jag tackar alla närvarande ledamöter, personal och stenografer för närvaro vid dagens EU-nämndssammanträde. Till och önskar er alla en trivsam tisdag. Så ses vi om inte förr så på fredag. Tack för idag.